Istället ska vi se hur det går för Lisa som gjorde en lysande audition i Stockholm. Mamma was best friend to bring me up and always keep my feet on solid ground. Wow. Det här är vinnaren i Idol. I'm sorry, it's over. Shit. Det är jätteviktigt för mig att gå vidare nu i det här momentet, för nu har jag tagit mig så här långt. Jag vill verkligen inte sumpa min chans nu. Ja, pressen är stor på Lisa som nu återigen måste bevisa vad hon går för. Hej Lisa. Hej. Hur mår du idag? Jag mår faktiskt bra. Rösten är med dig? Ja, jag hoppas det i alla fall. Jag försöker bara ta det lugnt och göra mitt bästa. Varsågod. I don't know just how it happened. I let down my guard. Wasn't looking where I was going. I fell into your eyes. You came into my crazy world like a cool and cleansing wave. Addicted to you, hooked on your love like a powerful drug. I can't get enough of. Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? I'm addicted to you. Tack, du får ett besked som alla andra imorgon. Okej, tack så mycket. Det där gick säkert asbra. Det var en tool som blev kvar som vän. Nej, jag drar aldrig. Jo, jag hörde det. Det där gick ju jävligt bra. Men jag är nöjd i alla fall, så. Men det var bra. Det känns skönt. Nu kan jag slappna av, för det har varit så stressigt och stor press och jag har varit så nervös, så det känns sjukt bra nu. Ja, det där verkar ha gått vägen.